Det är nytt tempelgrej, va? Nej, det här har varit med i 4 år nu. Så 4 år har jag varit med. Så du chips, pungsvett, det här är du. Oh shit! Yeah, let's go. Damer och herrar, vi befinner oss just nu i Jönköping, i Sverige, utanför DreamHack. Och idag är det dags att kolla vad folk gör för en mystery box. Det är sponsrad av Merch Sweden, riktigt schysst av dem. Så egentligen, big shout till dem. Utan dem hade inte den videon varit tillgänglig att göra, eller vi hade inte kunnat gjort den då. Så kika in deras Instagram down below, kommer snacka lite mer om dem senare. Men det vi ska göra då, och det som försiggår här, det är då att vi har 4 olika boxes med random grejer i sig. Totalt värde av allt det här är 20 000 kronor av, det kan vara Yeezys, Hypebeast grejer, liksom Supreme, Off-White, vad finns det mer? Gucci! Allt från smått och gott till, ja det är väl allt man vill ha. Gucci Gang, Gucci Gang. Jag säger bara Gucci Gang. Så, vi har sjuka challenge man ska få göra för att liksom få kunna vinna låda. Sen får man välja vilken låda man vill, man vet inte vad som innehåller dem. Så får vi se vad men folk gör. Men det är en surprise i också, en surprise! Det är ett prank i en av lådorna, riktigt jävla kul kommer det bli. Men vet du vad, jag tycker vi går in på DreamHack nu och kollar vad folk gör för lite gratis grejer. Alltså lite mystery box, let's go. Fan asså, alltså, vilken jävla fet kepa du har idag. Nej men tack detsamma, tack så. Var köpte du? Nej, Veto. Vad är det? Sampo.veto.se, gå in och shoppa. Det är bra priser, det är dunderpriser. Men hörde jag att det är dunderpriser? Det är dunderpriser. King Kong priser. Det är King Kong priser. Sampo.veto.se, gå in och köp din cap. Eller tröja. Nu! Okej, okay, vi är inne på DreamHack, vi är här. Och du vet, jag springer på en ginger här med lite skägg och grejer. Och det är fan Sajan. Och du vet, han frågade vad vi filmar. Och jag sa direkt, fan, vi ska hitta folk som vill göra ganska snuskiga grejer helt enkelt. Och han bara, vad fan, vad ska ni göra då? Och jag sa bara, men vad fan, den mildaste challengen, det är nog slicka 3 tangentbord inne i DIA-hallen. Folk sitter och gibbar, käkar chips, slickar, tar sig på pungen och bara smetar över. Alltså det ska vara och då, han ska gå och slicka på 3 tangentbord. Och då får han välja en valfri låda. Vissa lådor innehåller bättre grejer än andra. Så det är lite såhär deal. Vad är det minsta då? Minsta värden? Jag kan säga såhär, alla tillsammans är 20 000 kronor. Ja, alltså vi snackar Yeezys, vi snackar Gucci Gang och allt möjligt. Det ska vara ett rejält slick över hela. Okej, 3 tempor. Det här är enkelt. Är du på? Ja, jag är på. Ja men då kör vi då. Let's go, hittar vi lite tempor. Kör. Vi tänker att vi rullar ner D-hallen. Den mest snuskiga hallen om man säger så. Det är väl inget fel att sitta där, jag sitter där flera gånger då. Och gibbat och så vidare. Men det är där folk som sagt gör lite... Det är svettigt. Ja det är svettigt. Svett, vad behöver jag säga något mer? Gucci gang. Vi hittade en grabb som bara kom och slicka med tempord. Så vi bara let's go. Vilken plats befinner vi oss på? Vi sitter på just nu på D2 plats 46. D2 plats 46. Vart tog gingen vägen? Nej! Hallå! Vad händer? Okay. Har du snuskat ner här mycket? Eller är det nytt tempord grej? Nej, det här har varit med i 4 år nu. Så 4 år har jag varit med. Så du, chips, pungsvett, du har lagt dem här. Ja, alltså. Det är chips och pungsvett, men det är perfekt. Det är perfekt. Då tänker jag att det går från dit till dit och lägger väl en saftig... Ja, taste liksom, så att säga. Lägg dig i slow-mo också. Ja, nej, men nej, alltså, jag drar i slow-mo sen. Men då kör vi då. Det är han ju. Nej, inte han. Det är jag. Det är han som ska slicka. Det är jag som ska göra det. Du får en till. Ja, det var köra. Det var köra. Men han slickar ju bort allt äckelpäckel nu. Då kör vi då. Är det då? Ja. Oh shit. Okej, en liten lätt hostattack, men så kan det gå. Tangentbord 1 av 3. Och jävla Sajan många bra. Vi har en man här som ska göra en challenge och han vill slicka på ett tangentbord. Så vem har det lökigaste tangentbordet där? Oh, det här! Okej, hur länge har det här varit med i gamen? Jag skulle säga i alla fall en 5 år. Fem år. 2, 1, Det var godare förra. Nej, vi letar efter 3D-tempor helt enkelt. Vi rör oss ner dit och för det är konsert just nu. Det låter som in i scenen. Det kommer bli sjukt, men det blir man ändå efter nivån. Ja, verkligen. Det är skitsamma. Man blir ändå sjuk ändå. Och vad man blir för sjuk, det bryr sig ingen. Får vi slicka på det tempor? Jag tror inte ni vill det. Jo. Alltså. Nej, tack. Jag tror, nej. Man ska slicka på 3D-tempor. Man har ett kvar. Får vi använda ditt? Får vi det? Yes! Det här är fresh. Ett år gammalt tempo. Är det då? 1, 2, 3. Åh! Jag kom
kommer dö. Jag är död nu. Jag kommer få AIDS, HIV, allt. Det är gott ändå. Det är ganska smarrigt. Ja, nu står vi här då. Och det är dags för Linus att välja vilken låda han vill ta. Och han får inte känna på dem. För då kan han liksom kanske lista ut vad det kan vara. Så han får då peka. Det är lite typ Paradise Hotel så här, du vet, parceremoni kan man säga, eller kanske jag kommer gå bakom och så här, så kommer jag göra så här, så okej, all right, så det är bara att börja vandra och väl den du känner att där vill jag vara liksom. Han börjar hårt. Oj. Okej. Jag är säker. Du är helt säker på ditt val. Jag är säker. Okej. Då öppnar vi upp lådan. Alltså jag kan typ ingenting som jag måste bära. Det är bara slita upp. Det är bara slita upp den bara. Här mår du nu. Ingenting där. Snyggt. Det är lugnt. Snyggt. Val har Cyan vunnit. Jag är lite nervös ändå. Oj. Grejen är att jag kan ingenting om smäcksgrejer. Inte? Nej. Jag vet inte vad som är bra. Oh, jävlar, vi har merch. Snyggt. Jävlar, det är bra grej. Det är en bra låda. Han fick det med kniv. Alltså. En på Yeezys. Snyggt. Det är bra grejer. Vad är det här i? Vi måste kolla vad det är. Jag har på dojer ifrån Yeezy. Och vad det är för dojer är... Jag kan ingenting om sådär. Det är cream whites tror jag. Är det butter? Det är cream white eller butter, jag vet inte. Vi har lite Gucci gang grejer också. Och vad har vi från Gucci gang? Kanske är det så att vi har en card holder från Gucci gang. Nice. Var det värt att slicka tempot på det här? Det var hur det värt. Alltså det här är ändå grejer. Ja. Kommentera i kommentarsfältet om ni hade tyckt att det var värt att göra det här för på Isis och en Gucci card holder. Man blir ändå sjuk oavsett vad man gör. Exakt, och så är det. Och där var låda nummer ett. Vi rullar vidare till challenge nummer dos. Då var vi klara med det där och nu ska vi då rulla vidare till challenge nummer två som jag snackade om. Och jag tänker med den här gången att vi behöver två stycken till här. Nu är frågan. På tal om Gucci gang och sådär, liksom lite rap och sådär. Rap battle! Jag kör. Okej. Du kör. Ja, jag behöver den. Okej, vad heter du? Nils. Okej, vi har Nils. Han kommer med. Vem, okej, vill du möta någon som är lite yngre än dig, eller äldre, eller typ i din ålder? Du väljer. Nej, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll, okej. Rap battle. Yes. Alltså, du ska gå all in för det. Du väntar bara. Kom då. Lite beatbox. Ja, vi är ett gäng alltså. Jag vet inte var alla kommer från, men... Jag är helt ärligt. Alla bara hakar på, men det är skitkul. Ja, vi går längre in eller? Men hallå, de får ställa sin cirkel runt om. Ja, vi ställer sin cirkel runt om. Vi vill skapa en cirkel och så vill vi ha de två tävlande i mitten. Behöver vi beat? Ja. Skojar du? Har någon en högtalare? Skojar du? Vi har ingen högtalare. Kan man beatboxa? Kan du på riktigt? Ja. Jag tar timer. Vi kör 30 sekunder var då. Är det för mycket eller för lite? Det funkar. Har ni något agg mot varandra så här känner ni? Ja, som fan. Ja, det har jag. Som fan. Okej, jag gillar. Okej, vi kommer inte ha något bit. Vi har ingen högtalare. Vi skiter där. Vi kommer köra 30 sekunder var. Ni kör sten, sax, påse till ett om vem som börjar. All right? Den som vinner får börja. Den som vinner får börja. Vill man börja? Nej. Man vill inte börja? Okej. Okay. Den som vinner får välja om den vill börja eller inte. Okej? Okay? Ja. Så fram med tassarna och kör. Jag kör på liksom. Det är bara när ni båda är redo, okej? Okay? Nej, domaren! Han gjorde ju så! Ja, men det är olika regler i olika städer tydligen. Jag föredrar ju den här. Sten, sax, påse. Eller hur? Nej, sax, påse, sten. Sten! Va? Vad är det här? Vad fan är det här? Kör bomb! 1, 2, 3, okej? På nummer 3 alltså. Ja, 1, 2, 3. Du vann ju. Ja, han får börja då. Okej. Okay. Jag tänker väl så här. Alltså vi vill ha hög ton här nu. Vi vill ha mycket hype. Så du bara roasta skiten över varandra. Säg vad fan ni vill. Jag kommer ändå att bipa om det är något olämpligt liksom. Så jag menar. Okej! Hej! Let's fucking go! Så kör vi då. 30 sekunder från och med nu. Jag kan egentligen inget om att rappa. Men jag är ändå bättre än din pappa. Liksom, du har den stilen, du
jag har den stilen du vill ha. Du ser ändå ut som ett ollon med din mössa på. Liksom, jag vet inte vad jag gör här. Jag vet inte ens varför jag är på Dreamhack. Jag är alldeles för gammal för det. Sorry. Time. När du var liten blev du tappad som en sten. Lika ful och äcklig som Elias Safin. Du kommer upp hit. Vad är det du försöker? Vet dina föräldrar ens om att du röker? Du kommer upp hit. Du är inte cool. Kanske ska du bara en kjol. Dina skor är gula. Ditt ansikte, det är fula. Okej. Vi stoppar den. Rondet. Okej. Hur många ronder kör vi? Vi kör tre då. Okej. Jag vet inte om vi ska ta det tillbaka till basics att din mamma luktar sot och ett fucking bowlingklot. Men att du egentligen kör en stor jävla bil med storlekskomplex för din lilla alltså. Att du går här med Vans och tror att du är någon skaterboy, Lil Peep Junior, jag vet inte ens vad du försöker. Alltså, vad gör du ens? Du kan gå och söka ett jobb och betala skatt som riktiga män liksom istället för att gå och haffa på 06 på Dreamhack. Okej. Du säger att jag ska betala skatt. Ah, du går runt med svart. Du är katt. Du är ingenting. Stick härifrån. Om du kommer hit till mig. Du är kort. Liten s***. Du får inget dopp. Ah. Du kommer upp hit. Nej. Så vad fan måste ha fortsatt? All right, okej, sista runda nu då. Okej, vi låter er tänka typ, eller skitsamt. En min. Ska vi ge dem en minut? Ja. Okej, en minut får ni och tänker på något, för nu är det verkligen droppa bomb, okej? Om en minut kör vi igång runda tre. Så nu går vi iväg till polarna, de håller på att snacka ihop sig, lite bars och sådär de ska lägga. Och det är nu vi ska utse en vinnare helt enkelt. Fan, det är ändå kul hittills. Jag har t-shirt att visa. Ja, tiden är ute. Jag vet inte vad jag ska säga längre, jag kan inte ens rappa alltså. Men jag vet inte, du är här för 06 med spackel i hela ansiktet. Men den enda du matchar på med Tinder är din mamma och pappa. Oj! Jag hittar din pappa på Grindr, jag kanske är gay men det är inte jag som får en. För det är du som får en kall. Jag vet inte, kan inte en svensk och du chokar. Jag vet inte vem som är Elias som fin idag, yo. För det är det här så du glider in som Jocke Boy, yo bitches. För det är det enda du får här liksom. Du går med hoodie för du har inga muskler. Sampe här, han är största hunken. Okej, jag ska inte fjäska här och nu. Mannen, du är för fan jätteful. Du säger att du kan rappa. Har du frågat min pappa? Du blev tappad i trappan! Time! Okej, då vet jag av erfarenhet att man pekar på en person och den som skriker högst vinner. Okej, okay. Så vi börjar och pekar hitåt. Så vilka tycker att konungen här borde vinna? Ja! Eller konungen här? Ja! Okej, okay, jag tror vi har en solklar vinnare. Applåder! Nej, det var jävligt kul. Då får du helt enkelt välja vilken låda du vill här. Och det kan ju vara jäkligt bra grejer. Och kanske inte så bra grejer om man säger så. Så det är bara välja 1, 2 eller 3. Lägg din hand på den lådan du vill ha. Fast är du säker? Oh. Är du helt säker på det? Ja, okej. Ja, det hade inte jag varit med oss. Det är ju fast det gott plats. Ja, det tar vi. Vi öppnar upp den. Ja, jag måste hålla här. Jag måste hålla i. Nej, men vafan. Vad fan är det här? Good guy. En liten filter också. Nej, det är en Burberry. Och Larkens och tröja. Och viktigast av allt, merch-tapen. Så vi hänger där runt dig här som en liten vinnare liksom. Snyggt där. Vad var det i Gucci-grejen? Ja, ingen aning. Ska vi kolla? Ja. Vi kollar vad som är i. Vi har faktiskt ett bälte. Så där är ändå kingen liksom. Snyggt. Snyggt. Jag har sagt. Ett Gucci-bälte. Vad fick du? På? Nej, Kenzo-tröja och merch. Nej, massa King Kong-grejer. Stone Island-bok.
Kanske du kan läsa ut din första bok. Vem vet? Ja. Snyggt, snyggt, snyggt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, kung. Applåder. Ja, då står vi här då vid en Pantamera burkgrej här. Pantgrej. Och jag har ett par Pantamera-kallingar här. Kolla, jag har på mig dem också. Inte det nice? Okej. Det vi nu ska göra, jag tror ingen kommer riktigt vilja vara med på det här. Vi ska hitta någon riktig svettig konung som har suttit sina kallingar i 3-4 dagar i rad. Inte bytt. Du ska sätta på hans kallingar på skall i 30 sekunder. Jag gör det! Jag gör det! Det är bara kids. Nej men alltså, okej. Okay. Det är lite 18 plus nästan, eller är det bara jag? Är det inte 18 plus? Nej, 15. Vilket 16 plus? Alla under 16. Hur gammal är du? Jag är 16. Jag är 25. Hur gammal är du? Lägg dra hod, tack för det. Han är faktiskt, ja, okej. Okay. Han är 0-0-3 eller hur? Ja, han är 0-3. Han är 16 år, okej. Okay. Så vi kommer hitta någon nu i D-hallen som har suttit och lanat i samma kallingar i 2 dagar i rad nu. Han byter om till de här kallingarna. Du tar han, sätter över huvudet i 30 sekunder. Så jag ska inte byta om någonting? Nej, han nej. Ska du ska bara sätta på dig på kallingar på huvudet i 30 sekunder. Fixa dem. Du är på? Ja, för fan. Du är helt sjuk i huvudet, då så har vi en deal på det. Då drar vi till D-hallen. Tjena, tjena. Han sa att fan hoppas vi inte hittar någon som har skitit i kallingarna. Men det är ju så, det hoppas jag. Men du bryr dig inte? Nej. Nej. Är bara du själv. Ja. Snyggt, jag gillar inställningen alltså. Nice. Jag tror vi har hittat på honom här. Följ med. Tjena, tjena, nu är vi tillbaka här. Vi måste underbart. Ja, okej. Du, jag har en fråga till dig. Dina kallingar du har på dig nu. Ärligt nu, när bytte du senast? Igår. Jag duschade. Du duschade igår? Hur länge har du fått de här ungefär? Hur många timmar? Duschade ju ganska sent, runt 2 tiden. Ja, så det är inte ens 24 timmar? Nej. Okej, jag tänker så här. Vill du byta de kallingarna tillfälligt mot de här då? Vi håller på att göra en challenge. Man ska ta på sig ett par kallingar över huvudet i 30 sekunder. Alltså du ska inte göra det. Han ska göra det. Du har inte bytt på. Så du bara går in och byter om till de här kallingarna så länge. Han lånar dina. Sätter på skallen i 30 sekunder. Sen byter du bort. Nej, det låter inte. Det är inte den hygieniska saken. Nej, du ska inte göra det. Du ska nej, men på. Alltså för hans skull menar jag också. Ja, nej men vi kommer hitta någon annan ändå. Nej, jag avstår. Okej. För hälsan, jaha. Okej, okay. Ja, men döljer du någonting i kallingarna här eller vad? Nej, okej. Okay. Nej, jag avstår. Ja, men jag tackar ändå. Vi får leta vidare helt enkelt. Han var inte intresserad. Skulle ni vilja hjälpa till med grej? När bytte du kallingar senast? I förrgår. Okej, okay, ja. Nice. Du? Vi har en grabb här, han håller på att göra en challenge. Vi ska hitta någon, bara någon random inne på DH. Han ska sätta på sig dens kallingar över huvudet i 30 sekunder. Sen vinner han en grej. Du får tillbaka kallingarna sen, du kan ha på dem här så länge. Helt nya Pantamera kallingar. Jag tror fan jag skippar det. Det är så? Ja. Han gjorde också det, vad är grejen med att man skippar det? Lök, fan. Du ska inte ha det på huvudet. Nej men han. Måste det vara han? Bra. Ja, nej men han vill ju göra det. Nej, det är någon av er som vill det? Vill du det? Vi har den här. Ja, kom. Du får behålla dem här också. Det är Pantamera kallingar. Det är resale value på dem faktiskt. När bytte du kallingar senast? Igår morse. Ja, men det är typ 2 dagar sedan någonting. Vad heter du förresten? Hannes. Tjena. Tjena. Okej, okay, nice. Jag tänker väl så här. Dra in på det. Vart ligger toan ens? Ja. Nej, men det var ju toan där vi stod. Okej. Okay. Gå in där bara. Byt om till de här så länge. Dina kallingar du har på dig nu. Ta ut dem. Han tar dem. På sig på huvudet, i över ansiktet, i 30 sekunder. Och sen, bam, har han vunnit. Och du sätter på dig, antingen kan du ha på dem här, fortsätta på dig dem. Och bara gör vad du vill. Kör menar. Vi kör på det. Tack som fan för att du ställer upp, det uppskattas som fan. Är du redo? Han är helt redo. Jag tycker fan synd om det alltså. Ja, folk tycker synd om det, men han vill göra det. Hur många gånger har du gått på toa de senaste 2 dygnen? Det är DH, folk bryr sig inte. Nej, alltså, jag har väl gjort 1 någon gång, men inte 2 än. Inte 2 än? Och jäklar, då har du tur kan jag säga det. Ja, han har lagt den i byxan. Han har kanske lagt den i byxan, ja vem vet. Ja, ja. Nu drar vi till toan, tjena tjena. Ja, nu går han in där och gör sin grej. Lycka till nu. Tack så mycket. Han blir nervös, säger han. Ja, det gör han. Alltså jag är typ nervös av att se det här. Alltså han har varit inne några minuter nu, jag vet inte om han... Jag sa på skämt, men lägg en nummer 2 liksom. Man kan köra det på riktigt, jag vet inte. Det vore ju, men det lär du ju märka. Han ska byta kallingar. Va? Han ska byta kallingar bara. På hans kallingar har suttit vanlig, ska han ha på skallen i 30 sekunder. Nej, lägg av, sluta. Men då kan han vinna lite King Kong-grejer, så då är väl inte vinna King Kong-grejer.
Då har vi han, han är ute. Då har vi kallingen där. Åh jävlar. Det är min jacka för fan. Fy fan. Vänta lite, jag drar upp timern då. Men jag håller mig på, okej. Kan du bara lägga en liten sniff där, liten... Vad fan? Okej, vi kör, ta ut dem då. Och så kör vi. Jag tänker att det bara trä på dem på huvudet som en mössa liksom. Ner till... Bara kolla. Ja, för fan, han luktar så in i helvete. Fan har du gjort? Okej, är du redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Åh, oh, shit. Åh, oh, jävlar, det där. Ja, det var, åh, shit. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Nej, fy fan vad det luktar. Nej, fan vad det luktar. Helvete, det luktar. Åh, jävlar. 50 sekunder. Det här är det starkt. 5, 4, 3, 2, 1. Noll! En applåd! Kom inte nära mig för helvete! Stort grattis. Jag vet inte om jag vill röra dig. Vi kan ta den här. Snyggt. Nej, han snyggt. Låda 1 och låda 2 för helvete! Oh my god! Skiten alltså, åh, den där ungen. Jag tycker inte använda den. Nej, fan, ta inte. Kungen alltså, bröstdom. Okej. Då du bara väljer ditt pris, låda 1 eller låda nummer 2. Eller vilken du vill. Ja, jag tar den. Du tar den. Okej, då vill jag då att du öppnar den lådan. Det roliga är att jag vet ju inte riktigt vad som är i lådan här. Nej, jag tror du får bara dra ut. Men vänta, vill du lägga en sån här bara? Slita upp skiten. Ja! Du, man har ju vickan på det här, vet du. Såja, såja. Tackar för dem. Ja, nu är det bara öppna. Är det på humorous? Är det här? Ja. Snyggt, snyggt. Supreme. En Supreme med becknabag. Där kan du gömma dina King Kong stuff liksom. Är på dojer. Humorous dojer. Och vad har vi mer? Merch Sweden tisha. Ja, en applåd. Det är snyggt. Stone Island bok, Supreme bag, humorist, dojer. Okej, var det värt det? Ja, så det var det. Så här, jag tackar för mig idag. Idag var det lördag vi filmade. Vi kommer att köra den sista lådan. Imorgon. Och det är den sjukaste lådan. Imorgon. Dag nummer 3 på Dreamhack tror jag. Och nu ska vi ge ut den allra sista lådan. Snygg rap. Då tänker jag väl så här, du var med igår hela tiden och sa att du ville göra någonting. Ja. Känner du typ att du kan göra vad som helst? Vad som helst. Vad som helst. Vad som helst. Vad som helst. All right. Okej. Okay. Ska vi droppa bomben? Ska vi bara köra? Ja, okej. Okay. Dreamhack är ju lite liksom, det är mycket käk och du vet sånt där och ja. Det är lite, kan vara lite snuskigt ibland. Det har varit mycket snuskigt i den här videon, men det är så här, Fredda alltså Merch Sweden, han sa att han ville ha videon lite snuskig. Så skyll inte på mig. Men det vi då tänker är att du ska gå till en soptunna, plocka upp någon gammal matrest och bara käka. Okej. Okay. Du kör, okej, okay, all right, okej. Okay. Vi letar efter en soptunna med mat i. Vi drar till D-hallen, det är där allt händer. Ett par strumpor kanske. Från Pantomera, det är väl schysst. Vill du också ha ett par? Pantomera strumpor. Du får ett par Pantomera kallingar. Nej, jag ska ha brillor. Tjena, tjena. Pantomera kallingar. Ja, jag tar det. Han. Ja, kolla, snyggt. Det är sjukt. Jag hittade en soptunna. Här, fram med ficklamporna så vi ser någonting då. Ska vi se här då. Åh fy fan nu. Åh fy fan. Nej, lukta. Det är ingen mat ju. Nej, vänta. Vänta. De har precis tömt den där så det gick inte. Vi går vidare till en annan soptunna. Men jag kan säga så här. Det där luktar äckligare än kallingarna igår alltså. Vi har hittat någonting. Vi verkar ha hittat någonting här i. Där har vi det. Anton, kan du ta upp den här? Skrapa upp det där. Där har vi. Vad är det för något ens? Ja, det ser ut som lite delikatess från Hans Olof, 44 år, som inte bara käkar sina pommes och oster. Okej, men är det någonting du skulle kunna käka? Det är alltså. Jag kan säga så att det luktar inte gott. Vad är det då? Är det kebab?
Jag vet inte riktigt vad det är, men jag ser att det är griskött liksom. Någon lite damm och grejer. Ja, kan du käka sånt? Nej. Ja, men då kan vi ta en titt i den här kanske. Nej, men jag borde gris, eller vad är det för något helt ärligt? Jag vet inte. Alltså. Tryck ner det alltså. Ser ut som bacon. Det är inte värt. Men käka allting förutom baconet. Tryck i salladen och där, smått och gott och lite grejer. Det här är ganska liten portion om jag ska vara helt ärlig, så nu är vi ganska milda och sköna här. Ja, du kör bara. Så pilla bort allt du inte vill äta. Kanske hela tallriken då, om man ska vara helt ärlig. Okej, okay. Om du trycker i det allt det här då, då är det... Detta bara? Ja, det är, alltså helt ärligt nu, det är fan godkänt. Eller? Ja, det är bra. Det här, alltså jag tror inte ni förstår, ni som kollar hur äckligt det luktar ändå. Alltså du, ja, det är bara att köra. Alltså jag håller mig på avstånd om du behöver spy eller sånt där. Du har det på så här. Det är bara kex om du känner att du... Oj, oj, oj. God appetit. God appetit. Oh! Brösta. Oj! Hey. Alltså jag tror inte det smakar så jävla äckligt egentligen. Nej, okej. Okay. Nej. Gör det där. Bra där. Åh jävlar alltså. Sätta. Tuggas väl, hey. Tuggas väl. Nej. Ta vatten och svälj. Nej, vad gör det? Jag vill låta han. Det kommer aldrig gå annars. Åh nej, jag håller mig på en sån. Det är bara svälj igen. Det var en bättre. Tänk dig det är faktiskt en spy där nu. Eller nej, det är någons diarré. Nej, det är gott, det är gott. Nej. Nej, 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 kom igen, kom igen. 3, 2, 1 och bara bang. Ta med vatten. Nej, på vinsten. Kung, kung. Jag blir nästan själv. Det här var grovt alltså. Jag trodde inte det skulle vara så här illa. Nej, jag får inte illa som fan själv. Åh jävlar, nej, jävlar. Bra där, okej. Kommer det gå, kommer det gå. Har vi någon dricka? Ja, nej. Vi hittar den i soppan också. Men det funkar. Nej, det gör det. Det luktar alltså, det luktar. Okej, var den här på spy? Ja. Åh, oh, herregud. Eller det var spyreflex. Det här är... Det här kan nog vara det värsta. Helt enkelt. Kallingarna... Måste jag äta salladen också? Vänta. Ja. Käka på. Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Alltså, jag skulle nog ta små portioner med, vore du. Alltså, jag säger bara nu... Hela, eller? Du gör som du vill. Ta du, alltså ta du där, helt ärligt nu, hands down, det här är svåraste challengen, alltså jag har sett. I alla fall på Dreamhack alltså. Hela den där. Ja, och sen ta vatten, sen det... Ta men du, hur fan ska du få plats med vatten sen? Ja. Det är den, för content. Oj! Oh. Oj, oj, oj. Okej. Alltså jag tror det där, alltså det är så... Det märker inte att man kommer hem. Det är lite buskar liksom. Det var kriga. Åh, åh, åh. Bra, vad då? Sen är fred då. Titta på den här bara. Det är ju lite mer för att gå här nu, eller hur? Ja. Det här. Åh, jävlar, jävlar. Där, alltså helt ärligt nu. Satan. Okej, hur svårt var det? 1-10. 11. Ja, det var det. Alltså helt ärligt, jag kan tänka mig det. Satan. Here's the prize. Var den den fetaste eller? Lite lampor här. Du får öppna där. Men, där. Vi vet inte vad som är i någon av lådorna. All right, då öppnar vi. Sista lådan. Nej, alltså nu är frågan. Vi vet inte vad som är i någon av lådorna. Nej. Men det skulle vara här på fetaste. Vad sa du? Igår sa du den här var fetaste. Sa jag det? Ja. Ja, det kanske jag sa. Jag vet inte. Ja, men det är det här som är fetast tror jag. Ja, jag tror också det. Oj, nej. Oj, jävlar. Vad är det? Vad är det i? Det är fan pantburk ju. Ja, vänta, visa kameran. Där är det. Det är pappa med monten. Vänta, vänta, det är lite lättare under. Nej. Vad är det under? Jag vet inte. Är det bara en burk? Nej, det kan det inte vara. Vad är det? Oj. Vad är det? Det är en... Ja, det är Supreme! Det är Supreme! Oh, vad är det? En Supreme bag! En merch! Tisha! Åh! Oh. Snyggt, snyggt, snyggt!
Ja, ja, du var lite rädd i början där va? Åh, fan alltså, okej, men var det här bra prisen då? Det var det. Då gör jag den där med dig. Jag vill inte nudda dina tassar för mycket. Men... Okej, folk är fan sjuka på Dreamhack, helt ärligt. Får jag länka min Insta? Ja, kör. Följ mig på Insta, Ahmed5428 med 2D. Med 2D, glöm inte bort. Jävligt. Folk är galna här på Dreamhacket om man säger så. Och man blir alltid förvånad för varje gång att... Nej, men så där kan man inte göra. Men jo, de kommer med nya roliga grejer varje gång. Eller vad ska man säga? Jag letar efter ett ord. Man blir lika... Förvånad. Förvånad, surprised. Varje gång man kommer hit. Nej, men med det så får jag nog tacka för mig. Och hoppas ni diggar videon. Glöm inte att lämna like. Prenumerera allt möjligt på kanalen. Så säger jag nog King Kong, Ching Chong, Pling Plong, Ding Dong. Och glöm inte att checka in min merch. Länk i beskrivningen. Tjena, tjena. Det kan nog bara lukta som jag luktar efter den här jävla... Absolut. Alltså du, det är... Nej, driver med mig. Nej, alltså, nej, det är härligt. Det luktar, det ser ut som... Vad fan har du gjort alltså?